Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna Sephora Favorites, det här är alltså Sephoras adventskalender. Och den här är fått av dem, jag har ingen aning om när den lanseras. Men jag har också fått en till. Och den är givetvis till en av er, så att jag kommer skicka en full sån här. Precis som på väldigt många andra adventskalendrar så är det samma regler på alla de videorna. Men alla detaljer för hur du kan vinna din alldeles egna adventskalender står nere i min beskrivning. Så tack så jättemycket Sephora för att jag både får öppna den och också får tävla ut en. Och I'm very excited about this. Sephora brukar ha en sjukt trevlig kalender. De har varit varierande hur sjukt bra de har varit, men de är typ alltid bra. Det kan jag ändå med liksom rätt mycket säkerhet säga. Men jag är som vanligt extra taggad på att öppna. Jag har inte så mycket som kikat på den. Den kom idag, alltså när jag spelar in den här. Och I'm very excited. Jag hoppas att den släpps snart för er. Och eftersom de har kommit till liksom PR-delen så kommer de säkerligen snart. Nu ska vi se här. Det är som en, ni vet, sån här, det är som en sliv, den är fastklistrad. Den börjar vi med att plocka bort, slänger på marken. Åh nej, jag skulle ha slängt den bättre, nu såg jag lite på baksidan. Det var som lite spoiler där. Så här ser kalendern ut, vi ska se. Den ser lite ut som den har gjort i några år nu. Två kanske, eller något sånt. Och det står på framsidan av den här att det är 10 stycken fullstorlekar i den här. Och då hoppas jag, gud lord have mercy, att de 10 är riktigt, riktigt, riktigt bra. Men som sagt, jag tycker att Sephora brukar vara väldigt bra. Så jag är excited. Så tävla där nere om du inte har koll på vem jag är. Jag heter Margareta. Så här års så öppnar jag över 100 adventskalendrar för att konsumentupplysa lite och hjälpa er att hitta en bra kalender som passar era egna önskemål med era egna helt hårt ihoptjänade pengar. Och jag hoppas att ni är taggade. Kolla in spellistan, tävla på de kalendrar ni vill ha. Jag både köper och får en hel del kalendrar som jag vill att ni ska ha. Så att ni brukar vara riktigt många som får en hemmakalender. Så glöm inte bort att tävla för tusan. Man kommer också tävla upp några senare på både min TikTok och på min Instagram. Om ni vill öka era chanser ytterligare lite, lite till. Nu hoppar vi in den här Sephora! Lucka nummer 1. Åh, Sephora favorites. Exciting. I lucka nummer 1 så bjuder vi på de här, slänger vi åt fanders hörni. Och jag dör. Vi har fått Natasha Denona palett. Vi har fått Natasha Denonas love palette i minin alltså. Och alltså kolla vad fin den är. Åh jävlar vad den här är fin. Jag ska göra en look med den här direkt. Jag älskar den. Wow, Natasha Denona är ju typ några utav, eller kanske marknadens bästa ögonskuggsmärke. Formulan är unfucking believable alltså. Okej, vi börjar så jävla strongt. Sephora, nu har ni satt ribban så jävla högt. Jag hoppas att ni är medvetna om det. I lucka nummer 2 så har vi ifrån The Inky List. Så har vi fått deras Oat Cleansing Balm upp. Och det här är ju alltså en rengöringskrem. Olja, balm, jag vet inte vad de definierar det som. Jo, en balm såklart för fan. Den heter ju Oat Cleansing Balm. Men det är alltså väldigt lugnande, det har alltså havregryn, alltså oat i basen. Som är väldigt lugnande och snällt, som tar bort allt smink. Väldigt oljigt så du kan lösa upp allting och så. Supertrevlig, jag har testat förut, love. Mycket bra. Lämna lite av en hinna. Om du är en sån person som måste bli squeaky clean, se till att använda en rejäl rengöring som steg nummer 2. För att liksom få bort den om, liksom. Ja, ni fattar. Lucka nummer 2. Någonting ifrån NARS. Ifrån NARS så har vi deras orgasm. Good for us. Tack Sephora för våran orgasm. För all del, jag ska bara få upp dig. Det här är ju av en anledning en utav världens, kanske världens mest sålda blush. Alltså antagligen kanske. Om jag ska anta nu så är det helvete. Om man kollar på alla blush som någonsin har sålts i alla länder i hela världen. Och sen ska man ha samma färg, samma, du vet, så allting. Då måste orgasm vara en av världens mest sålda blush. Den är superfin, rosa med varmt skimmer i. Inte speciellt skrikig, väldigt mjuk och fin. 4. Det låter tungt den där nagellack. Det tyckte jag är så kul för jag går ju på salong. Den här stackaren behöver gå på salong gånger 3 alltså.
Det här är ett nagellack ifrån The Manicurist. Det är ett väldigt, väldigt lyxigt märke. Det här är deras nail polish i Dark Pansy. Och om inte jag missminner mig om det här märket, så är det ett plantbaserat märke. Så de ska ha mycket mindre, jag vet inte vad man ska säga, kemiskt framtagna ingredienser i sina produkter. Om man gillar den typen av produkter, jag vill veta om det luktar lika starkt som ett vanligt nagellack. Det gör det. Jävlar vilken snygg färg. Okej. Okay. Nu har jag poppat över nummer 5. I lucka nummer 5 har vi lite sheetmasker. Ifrån, jag älskar Patchology. Vi har fått 2 stycken olika under eye masker. Det är deras Rosé Eye Gels och Serve Chilled on Ice ögonmasker. De gör riktigt, riktigt bra ögonmasker. Och jag är ju lite trött, ni vet, på sheetmasker, eye mask, sånt, vet, jag orkar typ inte. Jag har testat så mycket i så många år att jag vill att min rutin ska vara ganska smidig och enkel. Och använda såna här engångsgrejer har liksom inte riktigt blivit min grej längre. Med det sagt så finns det få saker som jag tycker är så mysigt att hålla på med, typ när jag har en riktig sån self-care stund eller inför ett special event och så. Och eye patches är det jag använder kanske mest av alla den här typen av produkt liksom, om ni förstår. Really good, jag gillar också att det är 2 i och inte bara en. Jag vet att det ser helt galet ut när jag har det här bakom öronen, men jag är så varm redan så jag håller på att dö. Lucka nummer 6, det är maratoninspelning, som ni förstår. Lipgloss, lipstick, We have a full size ifrån RMS, det är deras Passion Lane. Jag vet inte om det är färgat, jag tror att det här är färgade läppbalsam. Dödlig färg. Det här är också en 100% keep, kan jag säga. Jävlar vad fin. Passion Lane. Kom ihåg, skriv här nedanför ifall ni vill det. Och som sagt, ni ska skriva här nedanför ändå, för ni kan ju vinna en sån här bad boy. Men lova mig att ni skriver på alla videor från och med nu vad det är ni vill se. Jag kommer snart att börja göra, ni vet, de här videorna, testa smink från adventskalender viben. Och det här blir väl kanske en sån liten produkt. Jag kan säga direkt att I'm putting these on my face. 7. Mascara. En full storlek ifrån Sephora Collection. Det här är deras Size Up Volume Extra Large mascara. Det här är en superpopulär produkt. Det här är Ultra Black. Det är 14 mil i den här jäveln. Det är mycket produkt alltså. När det kommer till mascara. Jag vet att jag kommer få frågor om de här glasen. Jag får alltid det så fort de syns. Jag kommer längta dem här nedanför. Det är mina nya och jag älskar dem. Och jag lyxar till det så förbannat med lite Coca-Cola. Fullstorlek mascara. Very happy for us. Locka nummer 11, vi har parfym från Carolina Herrera. Och vi har fått deras nyaste Good Girl, eller kanske har kommit den efter. Det här är i alla fall Good Girl Blush. Och den här, jag har den här i fullstorlek, jag köpte den här jag köpte den här när jag och Fredrik kom hem från Thailand, tror jag, i våras. Kan det varit då? Eller var det ens den här? Skitsamma, jag har typ 5 stycken Carolina Herrera full size parfymer, jag tycker de är jättetrevliga. Och jag tycker jag älskar när parfymer kommer i, du vet, den riktiga förpackningen för att spara i en mini. Och det här är på 7 ml, ganska standard för en mini parfym. Lucka nummer 9. I lucka nummer 9 så har vi Makeup Forever's Aqua Resist Color Pencil. Och vi har den i, det ser ut att vara en skimrig brun av något slag, den heter brons. Så att jag skulle vilja säga att en skimrig brun var en bra förklaring. Och de här är extremt populära. Och very nice, fullt och lek, we like that. Det är jävligt bra mix hittills. 3, 4, 5 sminken då, bra. Naglack 1, hudvård 1, parfym 1, patches, det vill säga hudvård. Då. Nu får vi kräm. Nu, Gua Sha också. I lucka nummer 10 så har vi en kolla, en iridescent typ så här, fluorescent heter det nog. Gua Sha tillsammans med Seasonally. Aldrig sett detta märke, det är belgiskt märke ser ut som. Exfolierande eller peeling face mask och en Gua Sha. Zing zing. Förra året fick vi på riktigt typ 30 Gua Sha, undrar om det ska fortsätta som en trend. Jag tror att det här är nummer 3 för i år. Okej, okay, very nice. 11 är vi på.
Eller ska du tjuvkika? Det känns liksom lite bättre att veta bara en millisekund innan er. Det här är från Lamo Lips, som jag också tycker är ett svinbra. Det här är deras Ointment 101 Multibalm Coconutter. Så det här är kokosbalm, 100% natural. Passar dry lips, skin patches, cuticles, elbows and more. Jättesöt kokos. I am keeping that for myself. 12. Det här är inte bra när jag sparar så här mycket från en kalender. I lucka nummer 12 så har vi ifrån fucking Rare Beauty en full storlek på deras flytande eyeliner. Jag tyckte jättemycket om den här tidigare i år. Det kanske var juni, kanske maj. Jag vet inte, tidsuppfattningen är skräp, så gjorde jag ett betalt reklamsamarbete tillsammans med Sephora. Och, eller det var med Rare Beauty, och eftersom Rare Beauty säljs exklusivt på Sephora i Sverige så blir det ju därför med Sephora. Och då pratade jag om, vi skulle göra en ögongrej, vi fick välja vilka produkter vi vill prata om och så vidare. Och då valde jag den här är så bra. Jag ska inte bryta den, för jag vill inte att den ska börja torka ut, men det här är en så bra eyeliner. Vill ni se exakt hur jag använder den här tillsammans med det jag ska göra på den, så finns det i den där videon. Det betalade reklamsamarbete tillsammans på Instagram. Svinigt bra. Full storlek. Rare Beauty, wow. Okej. Lucka nummer 12. Shit, vi är bara på lucka nummer 12. 13 med mig. Vi är bara på lucka nummer 13. Vi har fått en lip sleeping mask från Laneige. Jag älskar lip sleeping maskarna från Laneige. Just nu har jag en grön öppen i mitt badrumsskåp. Det här är alltså en läppmask. I absolutely love it. Den är också ljuvlig som ett läppglans, alltså över typ en läpppenna. Om ni vill ha något riktigt vårdande, ni vet, under dagen. Really nice. Det här är ändå 8 gram. Alltså, den har... Originalet luktar så fucking gott, det här är ju berry typ, eller så här söt liksom. Men det här kommer räcka så länge, för den är så dryg. Alltså fortsätter den bara lite så här bra. Nu har inte jag exakta prispointen. Jag tror att det stod på lappen som jag fick med, men den är ju såklart inte här. Om någon kommenterar den här så ska jag pinna frågan med vad den kostade och vad den är värd. Annars kommer ni se det på min reklamlänk så fort den finns att bevaka eller köpa. Så kika gärna där, kom ihåg att jättegärna använda mina reklamlänkar om ni köper en adventskalender efter att jag har hjälpt er. Det betyder så mycket för mig. Men alltså den jävla var lovande. Åh ja! Det här är Dermalogicas Daily Milk Foliant. Vi har pratat i jättemånga år om Daily Microfoliant. Det här är deras nysläpp som jag tror släpptes i början av förra året. Men har blivit så enormt, eller kanske förra sommaren förresten. Så att det är minst ett år sedan. Och det här är deras milkfolien som är mycket mycket snällare. Det är då alltså, den är havregrynsbaserad, lugnande, återfuktande. Du vet alla de här grejerna. Och det är då exfolieringspuder. Svinligt bra. Jag har den i full storlek i mitt badrumsskåp precis exakt den här sekunden. Lucka nummer 15. En Benetint i full storlek. Det här var länge sedan vi såg i en adventskalender, om någonsin. Benefits Benetint är med här, och det är alltså en stain. Som ni ser så är det liksom, eller jag tror kanske att ni ser, det är liksom vatten i den här, det är inte en kräm. Och det lämnar alltså en stain på huden, alltså är svintrevlig. Och nu är det så inne med stains också, så very, very nice. Gud. Sephora's, det här är något tungt i den här. I 16 är det någonting tungt. Det här är nog shampoo balsam kanske. För det brukar vara så här tungt. Och jag kan säga det, Sephora sätter ribban i år alltså. Det är någonting som är inkläppt då. Det är ett ljus, okej. Det luktar inte gott. Aha, det kunde man ju anta sig. Det här är från Neom. Och det här är så här ett organics-märke. Som har väldigt, väldigt starka dofter. Och det är lavendel i den här. Jag har haft den här förut. Jag brukar spara doftljusen för de är härliga typ på toaletten och sånt tycker jag. Men jag gillar inte just de här lavendelljusen så mycket. Det här är sweet basil, jasmin och lavendel. Med det sagt så är kvaliteten på de här ljusen unbelievable. Så är det ett. 17. Christopher Robin. De gör inga, jag vill också säga det att Sephora får inga pluspoäng
för kreativitet. Ganska många av de här produkterna är sånt som vi ser i kalendrar om och om och om igen. Och det här är återigen en produkt som jag absolut älskar. I och för sig så är det ganska säkra kort, vilket vi i och för sig gillar. Det här är från Christopher Robin. Ni som har varit med har hört mig prata om det här år efter år efter år efter år. Det är en djuprengörande skalpskrubb som är pissigt bra. Pissigt, pissigt bra. Älskar. Drunk Elephant måste ju såklart vara med nu när det har blivit så enormt i Sverige men Europa generellt. Det här är Drunk Elephants proteini polypeptidkräm. Jag får jätteofta frågan, speciellt på TikTok, om Drunk Elephant, för det är så viralt där jämt, om Drunk Elephant är värt prislappen, och jag tycker verkligen det, men precis som alla andra saker när ni frågar någonting som har med ekonomi att göra. Jag är så torr i halsen idag. Som har med ekonomi att göra, så kan inte jag avgöra vad som är värt och inte. Det gäller också vänskaren, det gäller allting. Men jag personligen har köpt flera grejer från Drunk Elephant och fyllt på och tycker jättemycket om märket. Så, I like that. Och den här krämen är supertrevlig. I lucka nummer 19 så har vi det flytande läppstiftet ifrån Sephora Collection. Det är i färgen 01 Always Red. Och jag kan säga det för er som gillar Taylor Swift som jag, så det här är ett av Taylor Swifts favorit. Läppstift. You know, she's the red lipstick queen. Och de här är jättebra. Alltså verkligen jättebra. Cream lipstinsen ifrån Sephora är som det är flytande läppstift som är relativt transferproof, kanske inte 100%. Sitter otroligt fint, men framförallt så fejdar de fint. Alltså, det blir inte stora hål, utan de fejdar ganska vackert. Och de här är superbra. Inte helt dyra, men jättebra. Inte så konstigt att det är trött läppstift i en adventskalender. Inte fått några i år, tror jag. Kanske på Yves Rocher. Jag tror inte att vi fick någon annan. 20. Bioma. Ja. Vi har fått det från märket Bioma. En full storlek. Clarifying serum. Det här är ett serum som har ceramider, blue tansy, PHA och zink. Det här tror jag är ett exfolierande serum, eller som ska liksom hjälpa till att klogga upp porer men också lugna huden. Balance och clarify, det känns ju som det. Jag har testat väldigt lite från Bioma, nästan ingenting. Men de fortsätter att dyka upp, så jag kanske måste ge den ordentlig chans. Sjukt söt förpackning, 30 ml, så garanterat en fullstorlek. Your inky decoded. Oj vad jag tycker om det. Här står det då precis på sidan, då står det så här till exempel. Första ingrediensen, vatten. Och då står det inom parentes, carrier, alltså vad den då gör. Glycerin, humectant, niacinamid, skin conditioner, jättesvårt ord, humectant, poly, någonting jättesvårt, emulsifier. Då står det exakt vad de gör. Och det är den typen av transparens som vi, we really love that for us. Alltså verkligen. Okej, skitkul. 21 är vi på nu. Rituales, och tyvärr är det en av mina dofter som jag inte gillar så mycket. Den är bättre efter att de har gjort om dem, men om ni vet så vet ni. Det här är Rituals Loving Body Cream i färgen orange, som också då heter Ritual of Mare. Och det är deras typ citrus, det är cedarwood och typ apelsin eller orange blossom typ. Och jag gillar inte den här doften så jättemycket av alla Rituals dofter, men det sagt så vet jag att det här brukar vara en av era favoriter. Och om ni har sett mina arkliar lite här, jag bjuder på det. Om ni har sett mina vanliga rituals videor så vet ni att det här inte är min favorit. Men det är sagt, 70 ml body cream från rituals. Girl, tre kvar, här är något litet i. Nej. They did not. I lucka nummer 22. Så har vi fått Huda Beautys nya mascara. Alltså den här har typ släppts på riktigt för typ en, jag vet inte, en fucking vecka sedan typ, 2 veckor sedan kanske. Så nyligen, den heter Huda Beautys One Coat Wow. Så man ska få en fint resultat på ett coat. Och den ska vara supervolym och lyftande. Det står inte på den här för det är ingen kartong med. Men, wow! Okej, Huda Beauty, you did this! Wow, did not see that one coming alls, alltså. Wow, lucka nummer 23.
vi har fått en fullstorlek. Okej då, det är inte fullstorleken, jag har fullstorleken nere. Jag har använt den idag i mitt hår. Glans eller glans, om ni undrar vad glansen är, så är det alltså det här. Det här är från Gisu, deras Honey Infused Hair Oil. Det här är 20 ml. Det är tekniskt sett inte en fullstorlek, för att fullstorleken är 50 eller 100 ml. Med det sagt så är det här en sjukt stor storlek som ni kommer räcka för länge. Det är en hårolja som är ljuvlig, doftar ljuvligt, applicerar ljuvligt, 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 ljuvligt. Tycker jättemycket om, gud vad roligt, och den har också tränat jättemycket på TikTok och så. Super, super kul med en hårprodukt, så vi har nästan inte fått något hår. Har vi fått något hår alls? Ja, skalpskrubben är från Christopher Robin. This is really nice. Och sen ska vi då se på vad de bjuder på 24. Snälla Sephora, jag ber till sminkgudarna att vi har fått den bästa luckan sist. Nej. Ska vi lämna lucka 24? Ni får klara er på den reaktionen. Alltså. Det här kommer bli en poppis kalender i år. Sephora har gjort ett riktigt fint jobb, måste jag säga. I sista luckan så har vi fått en full ögonskuggspalett från Anastasia Beverly Hills. Och det här är deras Glam to Go ögonskuggor. De är fullstorleks ögonskuggor i den här. Och det är en helt fantastisk ljuvlig höstpalett eller vinterpalett, så det finns fan inte. Och vi har fått den från fucking Anastasia Beverly Hills. För 2 år sedan hade jag gråtit om den här hade kommit upp. Så mycket tycker jag om Anastasia Beverly Hills. Och formulan är ljuvliga. Jävlar vad roligt. Och jag kan säga det här nu alltså, förutom det enda jag skulle ändra på hela den här kalendern. Och det finns en annan grej. Nej. Jag har 2 stycken asfjantiga saker som jag skulle liksom ändra på. Och det är, jag hade helst inte velat ha 2 stycken fullstorleka mascaror. Det finns absolut värre produkter som det kan finnas för många av. Hade jag bara fått välja så hade jag valt att en av de här var någonting annat. Vad vet inte. Och sen skulle jag byta ut doften, ja, tekniskt sett på både ljuset och på den här. Men det är verkligen så personlig preferens. Annars är det här definitionen av en bra, balanserad, rolig adventskalender. Och jag gissar att den kommer kosta lika mycket som tidigare år. Och det är så fucking bra, hörni. Det är så fucking bra. Jag tycker att den här är så bra. Jag ser så mycket fram emot att höra vad era tankar är om den här. Alltså verkligen. Och jag kan säga det, jag är så glad att jag fick en sån här. Det finns en stor chans att jag köper fler av den här när den väl släpps i butiken sen. Som jag kan tävla ut på till exempel min Instagram och TikTok och så. För det här är definitionen enligt mig av en bra balanserad adventskalender. Det är så här det ska se ut. Det är mer fullstorlekar nästan än ministorlekar. Det är inga ministorlekar som är så här, bara, vad är det här för storlek? Och det är en rolig, härlig, balanserad kalender. Wow, jag vill jättegärna höra era tankar här redan för. Jag tycker att den här är så himla bra. Och det som jag är allra gladast över, Anastasia paletten, Huda Beauty mascaran, Eyeliner from Rare Beauty, Love paletten ifrån Natasha Denona. Alltså jag kan fortsätta. I'm very excited about it. Jag hoppas att ni gillar lika mycket som mig. Jag ser fram emot att höra era tankar down below. Så syns vi förhoppningsvis i min nästa video. Glöm för tusan inte bort att både tävla och prenumerera på kanalen. Så att ni har chansen att vinna den här av mig. Och givetvis inte missa några fler adventskalendrar på min kanal.